Snart är det dags för nationella kvalitetsregisterkonferensen. Den 20-21 januari 2015 träffas vi i Jönköping. En samlingsplats för alla er som arbetar och använder nationella kvalitetsregister. Konferensen ger dig erfarenhetsutbyten, mer kunskap, praktiska idéer och massor med inspirerande föreläsare. Vi har konkreta exempel på god vård. Ett speciellt fokus givetvis på nyttan av kvalitetsregister. Hur bidrar kvalitetsregister till bättre vård för patienten? Vi har seminarier kring verksamhetsnära förbättringsarbeten, forskningssamarbeten, validering, e-tjänster, dubbelregistrering. Hur man skapar ökad användning av registerdata, patientmedverkan och mycket, mycket mer. Vi redogör givetvis för det arbete som pågår, men samtidigt lyfter vi blicken framåt. Hur ska vi använda oss av kvalitetsregister i framtiden? Jag tror på mötet och jag hoppas att vi på konferensen kan bidra till många goda samtal som leder till att kvalitetsregister används i ännu större omfattning för bästa möjliga hälsa, vård och omsorg. Varmt välkommen till Nationella kvalitetsregisterkonferensen 20-21 januari, Jönköping.